Hej igen! Vi tar och fortsätter och nu tänkte jag att vi skulle ta och kika på ett annat väldigt trevligt sätt att få sidorna att se ut som vi hade tänkt oss. Vi ska göra child-tema. Vad är då det där för någonting? Jo, ett child-tema det funkar på det sättet att eh, säg att du har hittat ett tema som du tycker funkar jättebra, nästan. Det finns några detaljer i ett tema som du inte riktigt gillar. Låt oss säga att du tycker inte att fonten är så där fantastiskt vacker. Du skulle vilja ändra fonten och kanske någon färg här och var. I sådana fall så är ett Child-tema ett bra sätt att lösa det på. Det som ett Child-tema är är att du hittar ett tema som du gillar. Det, för det temat kallar vi för ett föräldertema. Sedan så tar du och gör ett så kallat child-tema. jag ska visa hur man gör det alldeles strax. Och i ditt child-tema så gör du de förändringarna som du vill ha. Okej? Okay? Så du skriver ändringarna i din stilmalsfil normalt sett. Alla saker som du har skrivit i din stilmalsfil vinner över de sakerna som står i föräldratemat. Så om du, om du gör, säger att rubriken ska vara gröna i ditt Childtema så kommer systemet att använda allt som finns i föräldertemat bortsett från just färgen på rubrikerna. Då kommer de att bli gröna för det har du sagt i din Childtemas CSS. Så allt som står i Childteman vinner över det som står i föräldertemat. Och Det gäller inte bara stilregler. Låt oss säga att det finns en layout som du hade tänkt att använda dig av men den här layouten finns inte i föräldratemat. Ja, I sådana fall så kan du helt sonika ta och göra just den här layoutfilen. En sån här, <coughs> här POP-fil. Så du skriver POP-filen i ditt Childtema. Då byggs det ut med du har originaltemat och gör du en template-mall i ditt Childtema så kommer ditt totala bli allt som föräldertemat kan plus det som du har skrivit i ditt Childtema. Childteman är briljant verkligen. Du kan ändra små saker och lägga till små saker. och Det gör du i ett så kallat Childtema. Varför vill vi då använda Childteman istället för att hacka i originaltemat? Ja. Originaltemat uppdateras ju då och då. Och alla saker du har ändrat i originaltemat försvinner ju när det kommer en uppdatering av temat. Så det är antagligen den största poängen med att använda just ett Childtema. Du importerar helt enkelt föräldertemat och skriver dina ändringar. När det sen kommer en uppdatering till föräldertemat så är ju dina dina child-grejer kvar så att säga. De, upp, de, de uppdateras ju inte liksom. Så child är väldigt, väldigt bra och jag tänkte vi skulle ta och göra ett litet childtema. Här har vi framför oss en 2020 tema site och jag tänkte att vi skulle ta och göra ett child-tema. För det är några små grejer jag inte är helt nöjd med här. Jag vill till exempel använda mig av en annan font på det här. Jag vill använda lite annan bakgrundsfärg och sådana grejer. Nu kan jag visserligen göra bakgrundsfärg och sånt där. Det kan jag ju göra genom att säga customize. Men jag tänkte att vi tar och gör det här i form av ett childtema. Så! Jag startar igång min anka och kopplar upp mig mot webbkursörvan Det är där jag är. Jag går in under kurssajten som den här Wordpress installationen heter. Och WP Content och Themes. Här ligger teman som finns installerade på min maskin. Och det jag vill göra är att skapa mig ett Child-tema. Så jag högerklickar och skapar mig en mapp. Alla teman måste ligga i en mapp. Mapp. Så jag tar och skapar mig ett eh, CMS-200 Child får mitt tema heta. Sådär. Nu har jag då skapat mig mappen som ska innehålla mitt Child-tema. Så här är en ny blank och i den här ska vi då fixa till lite saker. Det som ett tema måste ha är oavsett om det är ett tema eller ett child-tema, så behöver vi en fil som heter style.css Och kan gå händelserna lite grann. Nej, jag går inte händelserna i förväg. Jag behöver style.css och den vill jag redigera. Okej, vad vill vi ha då i mitt i mitt child -tema? Ja, det finns några saker som måste vara med i eh, den här child temats eller vanliga temats eh, eh, css fil Först och främst så behöver jag ett Theme Name. Vi kan väl kalla det här för CMS 200 Child Theme. Det får bli namnet på mitt tema. Jag vill ha en description. En liten förklaring på vad det här är för någonting. Child-tema till eh, 20. 20. Mm. Naturligtvis så gör jag det här lite snabbt och lustigt. Ni som eh, duktiga utvecklare kommer antagligen att skriva ännu bättre här. Alltså, stora svårigheter att stava till mitt namn. C-H-R-I-S-T-I-A-N. Så heter jag. Kanske skulle fokusera lite mer på att skriva här så ni slipper sitta här hela dagen. Sådär! Uh, theme name, description, author och nu till den viktiga, viktigaste raden. Template. Vilket tema är mitt föräldertema? Det är det jag skriver in här. Mitt föräldertema heter 2020. Jag tror jag har stavat rätt på det där. Men det här är viktigt. Så jag litar inte på mig själv. Jag suddar det där. Hoppar tillbaka till Cyberduck. Går upp till temakatalogen och hittar 2020. Säger byt namn. Copy på det där namnet så att jag har namnet i copy-bufferten. Och då kan jag här klistra in det här. Nu är det garanterat rättstavat och det tycker jag låter som en bra idé. Jag kan skriva vilken version av det här temat det är. 1.0.0 kan väl vara en bra versionsnummer att eh, utgå ifrån. <hör> jag kan skriva in vilken licens Gnu gpl v 2 till exempel. gpl licenserat i version 2. Jag kan ge lite taggar på det här. Låt oss säga att jag vill ha <coughs> Light, Dark och så vidare. Så jag skriver in lite saker som gäller här. Och så sparar vi den där filen. Nu är filen sparad. Och jag kan nu återvända till min wordpress site och säga teams. <laughs> här är temat som är aktivt. Jag har nu fått upp en ny här. CMS-200 Child Theme. Så nu har jag fått upp ett barntema här och jag trycker på aktiv på barntemat. Nu är det barntemat som är aktivt. Förut så var det hästiga som var aktivt och så vidare. Här finns massa olika teman. Nu är det den här CMS 200 Child Team som är aktiv. Jag har ingen screenshot-bild, det ska vi fixa sen. Och jag har inte gjort några som helst stiländringar, men jag har gjort ett Child-tema. Låt dem oss titta på min sida. Sidan ser ju inte så där jättefin ut. Anledningen till att sidan ser ut som den gör är att vi inte har sagt någonstans att vi vill importera stilsakerna ifrån mitt tema, Så det där måste vi göra. Om vi inte importerar stilsakerna från föräldertemat så kommer det här aldrig att funka såklart. Så det vi gör är, man kan göra det på två olika sätt det här med att importera att berätta att vi vill använda ett föräldertemas stilmallsfil. Det kan vi göra på ett par olika sätt. Vi kan göra det på ett dåligt sätt där vi säger import i eh, stilmallsfilen eller så kan vi göra det på ett bra sätt genom att använda oss av eh, WordPress egna funktioner för det där. queue script ska vi köra och queue style för att importera det riktiga temat. Vi kan skriva import, absolut. Vi kan skriva import och bara importera CSS-filen rakt upp och ner i våran stilmalsfil. Importera helt enkelt förälderns CSS-fil. Det funkar alldeles strålande. Men det är inte så optimerat nämligen. Så vi vill göra det här på det lite jobbigare sättet men det blir lite bättre när vi är klara. Så det vi vill göra är att använda det jobbiga sättet för att hantera den här och för att importera det här. Det där gör vi i en fil som vi ska skapa och den filen heter Functions.php. Så vi skapar en ny blankfil som heter Functions.php och trycker redigera på den där. Nu ska vi sätta igång att skapa vårt skript helt sonika. Så det vi gör här först och främst i filen är att eh, öppna POP-taggen. För det är POP som vi ska skriva här. Så vi börjar med att öppna och stänga POP-taggen. Sen vill vi ha en... Function. Och eh, den här Function kan vi kalla för CMS200... Child... En... Ska vi stava rätt också? CMS 200 Child NQ Style Så, där tror jag jag fick det rätt Så Sådär! Vad ska då funktionen göra? Jo, det vi vill göra här är att lägga till en stilmallsfil. Det är bara en rad som vi ska skriva, men den är bra att få den rätt. Vi säger VPNQ. Jag tycker det är så svårt att stava rätt till en Q. VPNQ-style. Och den stilen som vi vill lägga till. Observera att när jag skriver ett funktions... Så här, så skriver jag alltid ett semikolon efteråt. Om jag skriver en, dubbel, en fnutt så skriver jag alltid en till. Så att jag aldrig glömmer att öppna och stänga saker och ting. VPNQ-style vill först och främst det är veta vilket tema är ska importera saker ifrån. 20... Har jag den i bufferten? Jajamensan. 2020-temat ska vi ta det ifrån. Det första argumentet och andra argumentet är vilken stilmalsfil är det vi vill lägga till? Och den stilmalsfilen är ju den som vi är i just nu. För att få reda på var vi är just nu. Så skriver vi Get template directory URI. Det där är ett snabbsätt för att säga att vi vill till katalogen som vi befinner oss i just nu. Och därefter så lägger vi på vad stilmallen ska heta style.css, det vill säga stilmalsfilen som vi precis har gjort. Det är det vi behöver göra för att lägga på den här stilmallsfilen. Nästa sak får bli att säga Add Action. Och det vi vill lägga till är funktionen vp nq Script. Vad är det då för script vi vill lägga till? Ja, det är ju det som finns i funktionen vi precis skrev. Den är så lång och bökig så den tar jag definitivt och kopierar så att det här blir rätt. Sådär, vi har gjort en function Som gör någonting. Det som är viktigt är raden här. Add Action. När händelsen eller hooken inträffar som heter VPNQ-scripts, det vill säga när Wordpress håller på att lägga till skript, ska den dessutom köra en funktion som heter CMS-200 Child -NQ Style. Den ska köras och den funktionen den hittar vi definierad där och det den funktionen gör är att den använder Wordpress inbyggda funktion som heter VPNQ Style för att lägga till 2020-temat och dess style.css. Så vi hoppar till det temat. Tar fram vilken katalog vi är i för tillfället och importerar helt enkelt stilmallen därifrån. Det är det som händer i den där funktionen. Vi sparar. Hoppar till webbläsaren. Och kör en reload. Måste erkänna att jag hade räknat med att det skulle hända lite mer saker. Jag måste ha stavat fel någonstans. CMS 200 Child Q Style. Det där är bara ett namn. Och det namnet tar vi där. Ja, jag har jag stavat fel igen på... men BPNQ. Det är jag som inte kan stava till NQ. Jag känner mig helt normal förresten. Finns väl ingen människa som kan stava till en Q rakt upp och ner. Jag kan som ni säkerligen anar starkt rekommendera att man använder sig av en sån här som hjälper till att fylla i bokstäver när man ändå håller på. VPNQ Nu tror jag att jag har skrivit rätt. ut så att webbläsaren och kollar. Jajamensan, så! Nu använder kurssajten, som ni såg, så använder vi temat som heter Child team och allt ser ut precis som vanligt. Och Det är jättebra, för nu har vi helt sonika lyckats att importera stilmalsfilen som vi faktiskt eh, använde oss av. Så nu använder vi föräldertemats stilmalsfil. Men det var lite mer saker vi ville göra så nu har vi lagt till det där temat helt enkelt. Nu har vi föräldertemats stil inbakad. Men jag vill ju göra lite saker exempelvis om vi tar ett litet eh, test. Jag säger eh, Body. Ta bort min bild så alltså, ni slipper distrahera sig av den där. Då. Jag säger att eh, Body ska använda sig av en eh, Background Color och eh, då ska vi se, vi tar den här C8 eh, D. 6E5. Den är snygg, eller hur? <laughs> jag har faktiskt förberett lite med färger här. Men det vi har gjort nu är att vi har ändrat bakgrundsfärgen. Vi hoppar till sidan. En Reload. Och vi ser att saker och ting ändrades. Jag har fått en ny bakgrundsfärg på sidan. På grund av att jag i min barntema sa att jag vill använda den här istället. Vidare. Låt oss säga att jag vill ändra stilen på det där. Hur får jag reda på vad det är då? Jo, jag högerklickar på den. Säger inspektera. Kollar i min inspektor här. Med den där markerad. Inspektera på den där. Och ser att det här står det i min lilla post. Vad är den inbakad i för, för stiltaggar. Jag ser det att det finns någonting som heter Class Entry Title. Och eh, Inne i det där så finns det en en main som heter Site Content, en ID. Den låter ju bra. Site Content och Entry Title A borde vi nå den där texten med. Så om vi tar och skriver till det i våran eh, lilla stilmall. Vi säger att eh, Site content har en, eh, en klass som heter Entry title. Och där finns det en a-tagg och den vill jag göra någonting med. Jag säger att eh, color ska vara white exempelvis på den där. Sparar, hoppar till webbläsaren. Reloadar och jag ser att jag fick vit text på den där grejen. Strålande. Jag skulle kunna skrivit mindre för att få reda på den här. Antagligen hade det räckt med Entry Title och A. Vi sparar, hoppar till webbläsaren och Reloadar och ser, nej, det där gick inte. Om jag skrev bara de där Entry Title och A så blev det inte rätt. Så vi lägger till Site Content igen. Då vet vi att om vi skriver site content. Då får vi den vita färgen som vi hade hoppats på. <hör> Nästa grej. Nu har vi ändrat bakgrundsfärgen på sidan. Jag vill att varje post ska få en specifik bakgrundsfärg. Vi säger punkt .post. <hör> Vad, vill en... <hör> Vad vill jag då ändra där? Jag vill ändra background color och jag vill sätta background color till eh... Den där färgen. Så nu ser vi att jag har en ljusare ton på bakgrunden och en mörkare ton på själva posten. Vi kollar det där. Strålande! Nu börjar det likna någonting. Sen kanske vi skulle vilja ändra den här färgen till vit för att det skulle poppa till lite grann också. Det finns mycket man kan ändra. Eh. Vi kan hoppa in och titta på fler saker. Den här delen. Om jag vill så skulle jag vilja ha den här delen kursiv. För att göra det där så återigen samma sak. Högerklicka på det vi vill ändra och inspektera. Vi ser här att alla de här sakerna. Vi scrollar upp lite grann och så ser vi att den där UL Postmeta, den där verkar innehålla saker och ting. Eller vi kan ta den där förresten. Postmeta Rapper. Den borde vi kunna greja med. Jag gör som så att jag tar helt enkelt och kopierar postmeta rappern. Hoppar tillbaka till min editor och säger att för klassen postmeta rapper. Det jag vill ändra är att jag vill ha en font style som är Italic. Sparar och studsar tillbaka till webbläsaren. En reload senare. Och vi ser att alla de här sakerna blev kursiva. Så på det sättet kan vi ändra saker och ting. Men jag gillar fortfarande inte det här typsnittet. Jag vill byta typsnitt på den där. Och för att byta typsnitt på saker och ting så behöver jag gå till Google Fonts och hitta typsnittet som jag vill ha. Så jag går till Google Fonts.google.com Fonts. Här har vi massa Google fonter och om vi letar lite grann så hittar vi massvis med sköna typsnitt här Uh, nu ska vi se här. Leta, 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 leta. Merryweather! Den där var fin. Jag klickar på Merryweather. Ah, den där Merryweather-fonten, den vill jag använda mig av. Jag tog det vägen Merryweather? Leta efter den. Merryweather, den vill vi lägga till. Så! Hur funkar det här då? Ja, här har vi en länk till fonten. Den här länken skriver man ju in som ni vet i eh, head på sidan. Men vi vill inte pillra på head. Vi vill istället använda oss av eh, Wordpress egna sätt för att inbaka typsnittsfiler. Så vi hoppar tillbaka till eh, våran, vårat eh, childtema. I Functions vill vi nu lägga till en funktion som importerar eh, saker och ting. Och eh, vad det gäller... Eh, vad det gäller även eh, stilmallar och Google-fonter så använder vi precis samma sätt för att importera även sådana saker. Så vi tar och skriver en... Eh, function. Function. Och den funktionen som vi vill göra det är eh, låt oss säga vi kallar den för CMS200 eh, Något liknande Child en and... Child Q-fonts kan den få heta. Det får bli namnet på den där. Det vi gör är ungefär samma sak. Vi ska lägga till en stil. Så vi säger VPNQ-style. Och i det här fallet så vill vi lägga till... Eh, vad heter den nu? Merry... Borde tagit någon font som är lättare att stava till, va? Eller? Weather vill vi lägga till. Var hittar vi då Ja, ah, Nu är det smidigt att gå till Google. För där har vi nämligen namnet på den. Vi tar namnet och sökvägen till den och kopierar det där. Pastear in där. Det där är den fonten som vi vill använda oss av. Sedan så skriver vi att det är i form av en Array som vi har den här informationen. Och vi kan väl ge ett versionsnummer på 1.0 till det där. Sådär, det var faktiskt allt som vi behöver göra för att berätta att fonten finns och det är den vi vill använda oss av. Så nästa grej är att skriva, jag tar och kopierar lite grann här. för Det är ungefär samma sak som vi ska skriva. Bortsett från den där då. Vi säger Add Action. När Wordpress håller på att mata in skript som den vill använda sig av då vill vi dessutom att den ska mata in det här skriptet som vi har eh, ovanför oss här. Så den där funktionen vill vi även köra. Så. Okej, okay. vi tar och eh, recappar lite grann. Vad är det vi har gjort nu? Samma sak igen helt enkelt. Vi har sagt att när vpnq scripts händelsen eller hooken körs när den händelsen inträffar, då vill vi köra den funktionen som lägger till förälderns stilmall. Sedan, så när samma händelse inträffar, när den där är färdig, så vill vi köra funktionen CMS200ChildNQFonds, vilket kör den där raden. Att vi skapar något som heter Merryweather och helt enkelt importerar det där skriptet så. Sparar och hoppar till stilmallen. För att vara säker på att det här funkar nu så gör vi en sak före vi gör något annat. Den kan vi stänga ner för den behöver vi inte längre. Vi hoppar till Wordpress-sidan och nu håller jag inne Shift och trycker Reload. Jag gör en riktig reload. Jag struntar i vad som kan tänkas ligga i cachen. Jag jättereloadar och jag fick inga felmeddelanden. <hör> det säger i alla fall mig att jag antagligen har lyckats att få det där att funka. Så! Vi berättar nu för WordPress att vi vill använda oss av den där fonten. Och fonten som vi vill använda oss av den ligger ju här nere. Veg ipsum som det står här. Vi högerklickar och säger inspektera bara för att hitta vad det där är för någonting. Vi har ju någonting här som heter Postinner vi har Entry Content. att det är här någonstans vi vill ändra. Entry Content har P-taggar och det är i de P-taggarna som vi vill ändra. Så Entry Content och P verkar vara rätt sak att ändra på. Studsa till den här och säger, jag kopierar den här texten för jag är så rädd att skriva fel. Det gör jag hela tiden. Entry Content och P-taggarna, de ska använda sig av Fonten som är eh, låt oss säga 1,6 rem. Mary Sådana här långa ord brukar jag inte vilja skriva. Det vet ni säkerligen om. Jag skriver dem och är nästan säker på att jag har stavat fel varje gång. Den fonten vill jag ha och jag vill ha en färg på dem som är White. Och eh, vi kan väl dra upp radhöjden lite grann här också. Säger line height. Äh, vi tar radhöjden sen. Vi, vi känner oss fram lite grann. Sparar och studsar till webbläsaren. Bort med dig och en skift reload. Och vi ser att, gadunk. Mycket riktigt så har vi då lagt till med hjälp av eh, vpnq Scripts Lagt till fonten som vi vill använda oss av. Och det här blir mycket, mycket bättre. Radhöjden är katastrof om du frågar mig. Tänk en bred sida här kan ju inte läsa någonting. Så. Eh, det här kan man jobba med hur länge man vill. Lå, dra till med en 200% -procentig line height. Reload. Okej, okay, det där blir lite luftigt. Drar till med 120%. Procent. Sparar. Reloadar. ja det var lite lite. Vi drar till med 160%. Procent. Sparar. Reloadar. Okej, okay. ja, 160 verkar funka fint. Där har vi radhöjden som vi är ute efter. Så, om vi tittar på vilken av sidorna som helst så har vi då ändrat en del saker Vän av ordning kanske undrar varför ändrade vi bakgrundsfärgen här till den mörka. Men på vår page så blev det inte den mörka. Anledningen till det är ju helt så det att om vi kikar på vår post här som har bakgrundsfärgen så gäller ju den bakgrundsfärgen för just post. Och om vi tittar på sidan så ser vi under inspektera att vi just nu inte tittar direkt på en post utan på en page. Om jag vill ha samma utseende, samma färg på poster och på Pages så kan vi säga här att poster ska ha det där och dessutom ska page ha det där. Sparar. Och reloadar. Och vi ser att i det här fallet så har vi även den mörkare nyansen även på Pages. Så här är posten som vi har ändrat och pagen som vi har ändrat. Bara nämna det att låt oss säga att vi gör en ny sida. Vi gör en ny page. Då finns det här borta Default Templates och andra templates som vi kan använda oss av. Här har vi en Cover template och vi har en Full with template. Det är hur layouten på sidan ska vara. Ofta så vill man skapa sig sina egna mallar. Så att vi har kanske en Sidebar till vänstermall eller en Sidebar till högermall eller två sidebar. Man kan vilja ha flera stycken olika Page Templates och det man gör då är att man tar helt enkelt här och gör en POP-fil som stämmer. Om vi hoppar upp i vårt föräldertema 2020. Längst ner finns det templates och det här är våra stilmallar. Om vi till exempel skulle kopiera filen template cover så har vi en grund att utgå ifrån. Så om vi gör en katalog som heter templates och kan vi ta och göra det och hoppar in i vårt Child-tema. Gör en katalog som heter eh, Templates. Så där. I Templates-katalogen så kan vi nu ta och göra en fil. Som vi kallar för eh, DeleteMe.php. Och i den här php-filen skulle vi nu kunna skriva de sakerna som har med det att göra. Vi kan väl ta och låna lite saker ifrån föräldertemat. Vi ska inte göra den här riktig. Vi bara tittar på hur den ser ut. Här har vi saker och ting som har med det att göra. Vi kopierar den där texten. Hoppar in i våran Delete me. Pastar det och säger att vi har en template name och den här template me skulle vara ta bort mig. Bort. Templates post. Type. Ja, den här ska funka för både poster och pages. Låt oss säga att den här ska bara funka för pages. Eh, sedan så matar vi in här vad är det för saker vi vill använda oss av. Vi kan väl ta och skippa bort alltihopa och eh, bara säga eh, Hjälp. här <laughs> Exempelvis. Och sen så vill vi inte använda oss av det där heller. Vi sparar den. Det här är absolut ingen bra. Den är till och med rätt dålig. Men det jag ville visa är att om vi, vi har de här två page templates. Om vi nu tar och reloadar sidan. Så ser vi nu att vi har även en pagemate som heter Ta bort mig fort. Och om vi väljer Templaten tar bort mig fort, ja då får vi det utseendet som vi har definierat. I det här fallet så har vi inte definierat så hemskt mycket, vi har inte definierat någonting. Om vi använder den här stilmalls eller den här template-filen så kommer bara ordet hjälp att skrivas ut på skärmen. Därför att det är det enda som finns inom site content här. Men för att göra sådana här, eh, här template-filer, om det finns någon eh, något utseende som vi vill ha, någon layout som vi vill ha i vårt eh, barntema så har vi då möjligheten att göra, vi studsar tillbaka till våran vanliga katalog, källkatalogen. Jag kan då göra en katalog som heter templates och i den katalogen göra en fil som innehåller namnet template name och sedan den layouten jag vill ha. På det sättet så kan vi helt sonika skapa oss nya mallar och så vidare. Det som kan vara bra att veta är att eh, vi har ju bara gjort den där mallfilen. Den och den mallfilen, de finns ju i föräldretemat. Allt som finns i föräldretemat finns i barntemat också. I barntemat finns, mig des, i barntemat finns dessutom den här ta bort mig fort-grejen, för det var den som jag skrev nu. Så om vi tar och eh, skriver något här. Delete och så tar vi och uh, lägger till ett uh, textblock. Textblock. Och så tar vi och lägger till lite uh, Baconip som text där och publicerar det. Publicerar den. Vi tar och uh, tittar på den sidan. Och uh, någonstans här på sidan. Om vi gör så så skrivs texten Hjälp ut. Vi skriver inte ut någonting annat, den här Bacon ipsum texten som jag hade med mig till exempel, den skriver vi inte ut för vi säger aldrig någonstans att vi vill skriva ut saker och ting. Vi har aldrig någon loop som går igenom och skriver ut saker och ting så av den enkla anledningen så blir det bara hjälp som skrivs ut. Det där låter som en jätte, jättedålig stilmall. Enda som skrivs ut är texten hjälp eftersom vi faktiskt inte har gjort så mycket annat än att skriva ut hjälp i den där. Vi skulle kunna här bygga på och göra oss en annorlunda loop eller en coolare loop eller en annan layout, än layout som vi hade tänkt att ha. På det stora hela, allt som du skriver i ditt childtema tillför det som finns i föräldertemat. Om föräldertemat går att uppdateras så är dina uppdateringar helt lugna för även om föräldertemat för, för uppdateras så är det du i Child-temat som har kommandot så att säga. Så med hjälp av Child-tema så kan du lägga på egna fonter, färger, stilar överhuvudtaget. Du kan göra alla de grejerna i ett Child-tema. Vad som händer med föräldertemat spelar ingen som helst roll så länge det inte typ deletas för då delitas ut typ allt som du håller kärt. Men på det sättet så kan du då använda Child-teman för att utgå ifrån ett visst tema och göra förändringar som du hade lust med. Och Exakt det hade jag hoppats på att hinna med. Och det gjorde jag! Yay! då!